Tjena, välkomna tillbaks avsnitt 14. Idag tänkte jag faktiskt prata lite allvar. Vi glömmer humor, träning och hundar och bilar och allt det här. Och jag tänkte bara prata allvar. Så det vore jättekul om ni tittar på hela avsnittet, så tänker jag försöka komma fram till en liten slutsats. Precis som titeln här, ska man gå i pension när man är 40 år. Men jag tänkte dela lite mina erfarenheter där. Så det var superkul om ni hängde med hela vägen idag. Ja, som titeln lyder, gå i pension vid 40. Jag har alltid haft som mål i mitt liv, sedan jag var 15 säkert, och jag har skämtat om det, att liksom jag ska gå i pension när jag är 45. Det är jättebra, det är jättecoolt, det kommer bli jättebra. Jag gick i pension när jag fyllde 42. Då sålde jag delar av mitt bolag och sen så hade jag ingen tjänst i bolaget längre. Tänkte att nu ska jag leva livet, det här kommer bli skitballt. Det var ganska häftigt första året. Jag reste runt överallt i världen, var i Las Vegas 4 gånger på några månader, festa och få runt. Var mycket i Serbien, köpte 5 lägenheter där och det var väldigt kul, men det var väldigt påfrestande också. Det var inte så mycket träning just, utan det var mycket fest. Så det hållit jag på i första året. Sen kom jag till en punkt liksom där jag var mentalt slut. Och det enda som fungerade för mig, det var faktiskt att dricka alkohol. Det var liksom det enda tillståndet. Det var inget roligt att hamna där. Men jag hamnade på ett bra behandlingshem och fick hjälp där. Och har till och från, ska jag säga, livet haft kontroll över de här grejerna. Och känner väl idag att jag är på ett ganska bra ställe. Men mycket handlar ju om balansen i livet och just det att man kanske faktiskt ska ha ett arbete, och just det sociala med att ha ett arbete, man har sina arbetskamrater. Det kanske inte alltid är roligt att vara på arbete, men just det sociala med arbetskamraten är jätteviktigt. För det var också en grej när jag slutade jobba, att det var ju ingen annan som var ledig, utan det var ju jag själv. Jag fick liksom åka runt och söka mig till folk som inte jobbade. Så det var också en grej som jag inte hade tänkt på liksom. Men vad jag vill säga med det här är ju så här att det jag har lärt mig det där, det var som sagt, då var det bara få så mycket pengar som möjligt, gör de här grejerna så runt, det kommer vara jättekul, men jag orkade inte. Jag tror ingen människa orkar det i slutändan. Så jag har hört så många gånger, ja men om jag vinner på Lotto då ska jag sluta jobba och allt det här. Och mitt råd är att inte göra det, utan har man pengar, försöka engagera sig, försöka göra bra saker och försöka göra roliga saker i lagom takt. Jag har provat efter det här att jobba på en mack. Jag jobbar lite på fängelser åt en kompis. Just nu håller jag på med ett bokprojekt. Sen tränar jag väldigt mycket, som ni har sett, som har följt det här. Hundar och så vidare. Man måste hitta balansen i livet och försöka hitta de här, som jag säger, de här små grejerna i livet som faktiskt är roliga varje dag. Jag tänker bara på mina hundar så här. Om man har ut sprungit 30 minuter kommer de är verkligen skitglada. De uppskattar verkligen momentet. Jag tror att vi människor vi strävar efter den här lyckan. Och som jag köper bilar och allt det. Men precis som jag sagt i något avsnitt här. Det är liksom 3 dagar. 3 dagars lycka är det för mig att köpa en ny bil. Sen är det inte, finns inte det. Så det går liksom inte att köpa sig till lycka. Utan det gäller att hitta de här momenten i livet som är väldigt fina. Som idag har min dotter gått ut 6:e årskurs i år uppe i Stockholm. Hon slutar, det var mycket känslor, mycket vänner, mycket gråt och mycket skratt. Och liksom det där är något som man måste ta åt sig och känna av. Och det var väldigt känslosamt idag att stå vid sidan om och se det. Men sånt uppskattar jag idag på ett helt annat sätt. Det gäller att hitta den där balansen i livet. Just nu håller jag på med ett bokprojekt och det känns väldigt lagom just nu. Sen hundar, lagom träning, håller på med mina maraton och liksom har de här långsiktiga målen. Det känns också väldigt bra. Men hela tiden så får jag passa mig för det här med balansen och liksom inte gå in i något. YouTube var en sån grej, det verkligen var så bara kör. Det var mycket mer jobb än vad jag trodde. Man blir så här bekräftelse på det här med hur många likes, hur många har kollat på det här och så vidare. Det är också en sån grej som är tillfällig lycka som jag pratar om.
Men jag ville bara dela av det här, och min slutsats är ju att det här med att gå i pension när man gå i pension tidigt. Jag tror att det är klart att har man den förmånen ska man göra det. Men man ska verkligen ha någonting som ligger i vad man ska göra och när man ska göra och hur mycket av det här. Så då blir det nog ganska bra. Men jag ville dela om den resan. Sen ska jag också ta en väldigt allvarlig grej. När jag har varit i mina sämsta skick här då för 5-6 år sedan. Det var ju så pass illa så att jag faktiskt inte ville leva där. Och jag tänker på en sån här organisation. Det var inte de som hjälpte mig, men det var mycket 12-steg och mycket bra terapeuter och psykologer. Men jag tänker på en sån organisation som Suicide Zero. Så jag tänkte faktiskt göra så att dagens avsnitt, så många visningar, jag skänker 1 krona. Och sen tänkte jag faktiskt göra så att när jag kommer upp i 10 000 prenumeranter, om jag gör det, så kommer jag även skänka 10 000 kronor till Suicide Zero. Och är det någon som tittar på det här och mår dåligt och har problem, så förespråkar jag alla dessa 12-stegsprogram, Suicide Zero, kontakta psykologer och allt sånt där. Det finns hur mycket hjälp som helst om man vill ha. Och den stora grejen att få hjälp, det är ju faktiskt bara jag själv som kan göra det. Det är ofta så här lätt när man mår dåligt att skylla på omständigheterna. Så var jag, det var synd, det var den flickvännen, det var det som var fel och allt där. Men det är faktiskt bara här inne, och det är du som måste bestämma att nu vill jag göra någonting åt den här situationen. Och man pratar ofta om offerkoftan, man sätter på sig det när man bara ligger hemma och tycker synd om sig själv, krökar och knarkar eller vad man nu gör. Så det är bara att ta tag i sitt liv och ta hjälp. Det finns så mycket hjälp om man vill, och framför allt i det här landet, Sverige, så finns det så mycket hjälp. Och sen så att man uppskattar varandra och de här små momenten. Ja, det har varit allvarligt. Jag fick bara en känsla av att dela allt det här idag. Jag hoppas ni har tittat, och som sagt, det här med Suicide Zero står jag såklart för, och gillar ni det här får ni jättegärna dra en like eller en kommentar och diskutera det här ämnet, för det här är viktiga grejer som vi kan hjälpa varandra med. Det var mycket allvarsammare idag än vad det brukar vara. Nästa avsnitt kommer säkert vara full gas och en massa galenskap igen. Kul att ni tittar. Ha en fortsatt trevlig dag. Hej då!